Hallå igen! Då är det dags att börja med Ökenvärlden. Ökenvärlden, vad är det bekantskap med den härliga hoppande, vad heter de, blocken? Eller, ja. Hoppande blocken kallar vi dem helt enkelt. Fruktansvärt irriterande viner som ni ser. Men om jag kunde ta i stjärnan också, ja. Ska vi ta oss fram till en liten, hämta en ny liten löv och flyga med, tror jag. Det vore en fördel. Den har vi här. Vi ska se, jag tror att de får knuffa till den om man lyckas med det också. Tjena, vad svårt det ska vara. Men snälla, tack. Ska vi in hit och ska vi hämta oss ett extra liv. Om inte, nej men det är ju inte sant. Då får vi ta och låta bli i den där lilla hemligheten. Det är inte så jätteviktigt. Rakt upp ovanför här finns det ett litet rör att flyga in i. Men då måste man ju uppenbarligen kunna flyga. Om man ska kunna flyga in i det. Istället så vill vi ta den här hemligheten. Den där är rätt lurig också. Den ser man inte så noga, men noga så väl. Här hämtar en liten PS-knapp och trycker på den. Vad händer då? Jo, det är mynt. Inte särskilt många mynt, men allt hjälper för att få ett gäng extra det till. Och återigen en svamp, som vanligt. Och vad vi nu då förväntar oss? Jo, vi har ett spadespel och tackla oss. Tackla oss. Ja, min svenska är på topp, känner jag. Ska se om vi kan få. Nej, ja, det blir en liten, en blandning, en härlig kompott av alla typer av. Nu ska vi se vad det här är för värde. Jag kommer knappt ihåg. Ah, det här är värd 2s samlade myntvärd. Det är tyvärr inte. Oj, jäklar vad den här var. Eftersom det är en jämn värld så kan man inte få någonting särskilt speciellt. Det är bara ett ankare. Ankare som man använder för att låsa fast. Fan också. Ja, då var den här körd också. Det var ju tråkigt att det ska gå så bra för mig. Istället för att ta extra livet, men det var ju fruktansvärt tråkigt att det ska gå så där. Jag redan har försökt visa att det går att få det där vita sandpusset i alla fall, istället för att jag ska spela som en riktig sopa. Men jag har i alla fall ett löv så vi kan flyga, så vi har då använda nästa värld. Den är inte så jätteanvändbar i och för sig, men får göra ett försök. Och det är ett fort som är nästa. Det stämmer ju väldigt bra på målen. Här gör vi vår första bekantskap med de här stenbumlingarna som rannar ner för man kommer att äta. Inte särskilt svåra att undvika egentligen. Det är bara egentligen oftast är det att bara springa förbi dem, men det är rätt bra på säkra sidan där. Snart kommer vi göra bekantskap med ännu en fin fan också. Det går att reparera. De här. Så fort man vänder ryggen till så börjar de att anfalla en. Men så länge man kollar mot dem, det räcker att de är precis lite över, så så länge man är vänd åt samma håll som de är, så går det okej. Okay. Ska vi snart träffa våra kära vän Bom Bom igen. Han är lika duktig som han alltid har varit. Han är alltid lika söt när han är tillplattad. Pam, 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 pam. Och vi har gått över 170 000 poäng, vilket betyder att vi kommer få ett nytt memory. Eller ett nytt memory, det är samma memory som förut. Men ska vi se. Jag tror att det exempelvis ska vara här. Sådär. Blomman. Här är ett tips. Är att den är alltid en svamp, den är alltid en blomma och den är alltid en stjärna. Och den här också ofta en stjärna, den som är bund upp nu. Så om man vill vara säker på att 20 mynt, den hade vi jättemycket förut. Den var då där. Och
Och en stjärna till, det vill jag ju inte ha. Svamp. Om den var här. Ja. Och svampen hade vi där. Stjärnan var till den där. Se där, vi fixade hela brädet. Kanon. Det blir jättemycket med saker att använda sig idag. Jag tar och hämtar svamphuset innan vi avslutar den här lilla videon. Nu gäller det bara att kunna hoppas på att man får någonting användbart. Vi fortsätter ju då en tradition med mitten. Och ett löv! Woho! Det är det bästa man kan få. Det är ju superkul. Då gör jag så att jag avslutar den här videon. Ha det så bra, så syns vi nästa klipp.